Jag måste vara med nu. Nu är det fredag. Nu är det fredag igen. Nu är det fredag. Här sitter vi igen. Och förra gången vi träffades innan påsk så pratade vi om det digitala mötet och hur företag tvingar bort sina besökare från hemsidan. Och istället för att ta dialogen på webben tvingar de till att lyfta luren eller skicka ett e-post och alla de knasigheter som kommer med det. Och då var vi inne och pratade lite om hur man kan jobba smart med proaktivitet på webben, framförallt då inom e-handel och i checkout-flödena. Och ja, nu kunde vi väl kanske prata lite mer om det. Just det. Vi pratade lite grann, vi kallar det för triggers. Det var ju egentligen vad är det kunden gör, vad tar kunden vägen och när ska vi erbjuda kunden hjälp och support. Och det är ju så här att om man har obegränsat med resurser så kan man ju finnas överallt, alltid. Och stötta och supportera en kund då. Men vi lever ju i en verklighet där vi oftast har begränsade resurser. Så då det vi försöker göra då, det är att vi försöker titta på vad tar kunderna vägen när de är online, det vill säga antingen på din webbsida eller din mobil. Vilka kunder går igenom ett önskvärt flöde utan några problem, det vill säga de går på din webbsida, de lägger saker i sin shoppingbag och sen så checkar de ut. De behöver vi givetvis inte ha någon interaktion med. Däremot när vi upptäcker att kunder faktiskt lägger saker i shoppingbagen, går till checkouten och startar sin checkoutprocess och av någon anledning lämnar. Det är de vi skulle vilja försöka fånga och bättre förstå vad är det som gör att man inte... Vad är det som kan hända då? Där är det man ska ingripa? Alltså det finns ju, självklart är det alltid kunder som bara lägger saker i shoppingbag och går till checkout och tittar på vad det skulle kosta och kanske inte hade för avsikt att handla. Men ibland så kan vi också se att kunder stannar och fastnar på grund av lite olika tveksamheter. Och det kan vara i samband med leveranskostnader och det kan vara när de olika leveransvalen ska göras. Det kan vara i betalningsfasen också. Så några enkla triggers kan till exempel vara att vi har en kund med ett visst varuvärde i sin shoppingbag. De kanske vi skulle vilja ha en interaktion med för de har handlat för lite mer än det som är snittordervärdet. Vi har en kund som har kommit ganska långt i checkoutflödet och som helt plötsligt börjar tveka och backa tillbaka eller backar ur checkoutprocessen. Det kan vara, så då kan vi ha varuvärde, vi kan ha tid, det vill säga att du blir inaktiv i en process i ett flöde, att du backar ur flödet och processen. Och det kan vara också att du får någon form av fel i samband med leveransen eller betalningen. Hur ser det då ut för mig som besökare? Säg att jag fast när jag kommer till leverans och är på upptäcker att oj vad dyrt det här blev med frakten. Liksom. Hur ser det ut för mig? Hur ger du mig stöd då? Och det kan man göra på många olika sätt. Så det här beror ju lite grann på vad man själv vill då. Och då kan man kan ha lite olika sätt att möta kunden här. Och vi kan kalla det för olika typer av banners. Så att du erbjuder kunden hjälp på olika sätt. Ett sätt kan vara att du har någonting som vi kallar injected. Så det betyder att det dyker upp en liten ruta där vi frågar kunden, behöver du hjälp? Som är en fin del integrerad av din webbsida. Den syns aldrig annars, men bara när kunden hamnar i ett specifikt scenario, det vill säga en viss trigger. Ett annat sätt kan vara att man mer aktivt ber kunden välja ja eller nej till hjälp. Så man har någonting som heter takeover som egentligen tar över webbsidan lite grann och säger så här, behöver du hjälp? Och så får kunden klicka ja tack eller nej tack. Så liksom lite lite högre volym. Exakt. Så det finns olika sätt att göra det här på. Och det provar man sig fram med att göra AB-test till exempel. Vilket är det som fungerar i det här flödet? Vilka triggers fungerar bäst för oss? När i processen ska vi försöka engagera oss med kunderna då? Så att ett antal exempel på retail då. Och sen fungerar de här principerna även på många andra områden. Du har ju ett exempel när det gäller myndighet till exempel. Ja, vi jobbar ju med en myndighet som har ett onlineformulär som är väldigt använt utav svenska befolkningen. 85% av svenska befolkningen kommer i kontakt med det här. Och de hade väldigt mycket fel i det här formuläret. Upp till 50% utav de som skickade in det här formuläret fick man då ha en extra handläggning. Så de hade en hanteringstid på 2 veckor på det här formuläret. Och vad vi då gjorde är att vi en viss bit in i den här online-formuläret, några steg in, så erbjuder man då assistans från en handläggare.
som är med i sista delen utav det här webbformuläret och kan titta över då via co-browsing och hjälpa besökaren att se så alla fält är rätt ifyllda. Och eftersom besökaren också är inloggad så är den verifierad, så att i slutet på den här webbprocessen så kan handläggaren godkänna ansökan och utbetalning kan ske. Istället för en handläggningstid då på 14 dagar så fick man ner det här till 15 minuter. Och givetvis eftersom en handläggare sitter och godkänner direkt så blir det inte 50% som var fel, utan det blir 0% av de här formulären som fick assistans hade något fel i sig. Så det är också ett exempel. Och en snabb utbetalning, och i det fallet så kan triggers vara att kunden är verifierad, inloggad och att de har kommit en viss bit i en process. Yes. Ja, precis. Superbra. Andra triggers kan ju användas i många andra branscher. Försäkringsbolag, banker till exempel. Att du startar en bolåneansökan, du startar en process för ett lånelöfte, kommit en viss bit in i den processen. Eller en viss summa som man vill låna. Exakt, där kan man proaktivt komma in och säga vill du ha hjälp, vill du ha rådgivning. När jag har räknat på mina försäkringspremier och kommit en viss bit i den processen så kan det vara ett sätt att trigga en konversation. På många andra sätt också inom telco, energibolag och så vidare. Beroende lite grann på vad det är man vill att kunden ska göra på sajten. Och titta på vad är det vi vill att de ska göra, vart tar de vägen, och de personerna som ser ut att droppa av, att man proaktivt engagerar sig där. Ett annat sätt kan vara att många gånger när man kommer på företags webbsidor, läser om deras produkter, deras olika typer av serviceerbjudande, så har de oftast bara en kontakt oss-sida där de lägger upp ett telefonnummer. Och här har vi ett antal företag vi har jobbat med som varit väldigt framgångsrika, som istället då erbjuder en uppringningsfunktion. Ja, men det är jättebra. Ja, så då ska passa mig precis, på mina villkor. Ja, så du schedulerar dem. Då säger de så här: vi ringer gärna dig. Berätta för oss när det passar dig bra. Och så erbjuder man kunderna ett antal tidslottar då kunden kan bli uppringd. Och det gör också att den personen som ringer upp oftast vet vad det är kunden vill ha hjälp med. För man ställer några frågor. Och vissa sådana produkter så kan lite komplicerade och kanske också är försäkring. Man blir mer försäljning också i ett ypperligt tillfälle då när man har. Precis. Men just där också att istället för att lägga allt ansvar på kunden. Man skaffar en hemsida och så lutar man sig tillbaka. Ring oss om du vill. Någonting. Det är ganska passivt sätt att driva affär. Här kan man mer aktivt säga: vi ringer jättegärna dig. Och så har man en trigger då som kanske då bygger på att kunden har tittat på ett visst antal produkter eller någon viss servicelösning, och att de sen går till kontakta oss. Ja. Och då kan man istället fronta en ringer. Och är kunden verifierad som det är, så ser man också över om det är försäkringar, alltså vilka försäkringar har, vilka är på väg ut, kanske löpa ut och sånt. Just det. Ja. Det var dagens. Det var dagens, ja. Det var bra exempel på hur man kan använda proaktiv chatt. Och nu får ni ha en fortsatt trevlig helg som kommer här. Så ses vi nästa vecka. Det gör vi. Ha det gott. Ha det. Hej.